Men jag känner att vi behöver ta upp Jan Simons, som tyvärr gick bort i sommar. Legendarisk Moraledare, du har jobbat nära honom. Kan du berätta lite grann vad han har betytt för Mora och för svensk hockey? Nu fick han en rysning. Jag också. Ja, du såg ju kramen där vi hade på filmen. Där. Fantastisk ledare i Mora. Då. Vet ni, jag var en liten snorunge och började träna där och han tog hand om mig. Sen när jag flyttade där, han var lite förbannad på mig när jag flyttade till Färjestad först och där och skulle krångla lite. Men sen efter det så har vi alltid haft en kontakt genom åren, hela vägen ända fram till nu sist här. Och min mamma bodde ju granne med hans, alltid när jag var hemma och hälsade på min mamma där. Och då var jag alltid bort till Janne Simons och då sa han, och nu när vi får fint sällskap eller fint besök, då tar jag fram min fina whisky här. Så tog vi ett glas whisky och pratade lite gamla historier, lite hockey, lite allt möjligt. Han har bytt mycket för Mora. Jag vet inte om Mora hade varit den klubben de är idag om inte Jan Simons hade funnits. Så här, stor respekt till han och det har jag. Ja, det känns ibland också som svensk hockey skulle behöva fler av den typen av så superengagerade ledare. Absolut, håller med fullständigt. Är det sån som brinner och har inte samma resurser som kanske andra har att jobba med, i och med att en liten ort i Mora där. Men ja, stor passion i hans arbete, absolut.